LG strävar hela tiden efter att skapa innovationer för att förenkla i vardagen. Se bara på Fresh Balancer-lådan där du själv kan justera fuktighetsnivån för frukt eller grönsaker. Optimal fuktighet ger längre hållbarhet. Perfekt för dig som vill minimera ditt matsvinn. Smart, eller hur? LG. Innovation for a better life.